Kör vi. Kom igen nu, tagning två. I med det. Nej. Kom igen nu. Jag har andra på film också. Vad sa du? Jag har andra också. Fan. Jag hade bara råkat bara starta om en ny. Vad menar du här? Alltså, jag... Jo då. Fägar inte ur så mycket nu. Fan. Det är mycket protein i det. Nej. Den där, alltså, kolla röden här. Ja, ta den här nu. Mycket alkohol i den där. Annars häller vi på en till. Alltså, kommer spy på vägen. Ja, det får... Skyll dem själv. Du får spy på golvet för att torka upp det sen. Du får spy på golvet för att torka upp det sen. Då kör vi. Klara. Nej. Den här kan jag inte äta. Fan, vad tror du? Pilla inte. Pilla inte. Var det den första fjärden? Va? Jag fjärgar i magen. Ja, det var jävla gud. Nej, sluta vara så hopplös. Du är lite som gråder utan ben. Vem var då? Hopplös. Ja, det är bra. Nu kör vi. Ska tugga den? Ja. Ska tugga den mellan tänderna. Det var första.